Varsågod Lottie. Tackar. Jag ska prata om ett forskningsprojekt där jag har ingått tillsammans med två andra kollegor och där jag nu tar vid och ska fortsätta min doktorandutbildning, så att jag har kommit halvvägs och tänkte prata lite kort om den tredje och nuvarande studien som jag håller på med. Jag håller alltså på att titta på hyperlokala medier, och vad i hela friden är då det för någonting? Här ser ni tre exempel på hyperlokala medieentreprenörer som jag har varit och träffat och gjort intervjuer med. Men det finns några definitioner som ni bör kanske känna till för att känna er hemma och veta vad det är jag håller på med. Till att börja med kan man säga att hyperlokala medier är alltså några som är oberoende medier. Man har liksom inte en stor mediekoncern eller stort medieföretag i ryggen, utan de producerar också egna nyheter. Det här är alltså ingen politisk organisation eller grupp som vill liksom föra ut ett eget budskap, utan det är nyhetsförmedling det handlar om. När det gäller hyperlokala då, det är alltså ett sätt att avgränsa ett geografiskt område och bevaka det inom till exempel en kommun eller delar av en kommun. Det är ofta små organisationer, det kan vara före detta journalister eller före detta anställda journalister som nu ges ut på egen hand och startar egna företag. Men de tar ofta hjälp av ideella krafter, både medborgare och andra journalister som är med och producerar innehåll. Och deras stora motivation är att fylla en lucka. De tycker att det finns inga andra medieföretag som bevakar just deras område, och därför tycker de att de har en väldigt viktig roll. I huvudsak publicerar de sig på internet. Det finns även andra som till exempel har trycksaker eller magasin och så vidare, men de allra flesta har en närvaro på internet. Och begreppet hyperlokala medier, det myntades redan 1991, så att det är liksom inte något nytt begrepp. Men man kan ju också säga att traditionella medier idag kan ju ha ett hyperlokalt innehåll. Man kan ju åka till exempel till Nordanstig och bevaka en händelse som händer där. Men jag tittar alltså på hyperlokala medieentreprenörer. Det första jag gjorde var att göra en kartläggning för att se var finns de här och hur många är de. Och kom fram till att det då i Sverige finns 75 stycken som har en digital närvaro. Det här är några exempel. Och jag tänkte visa några resultat utifrån en stor innehållsanalys jag precis håller på att arbeta med. Inte särskilt förvånande så är deras innehåll i princip enbart lokalt. Och det är ju liksom deras syfte också. De vill bevaka sin lokala omgivning. När jag har tittat på då tusentals artiklar så kan man se här att det finns några få som är regionala, några få som har ett nationellt perspektiv. Och den här lilla, lilla skärvan till höger, det visar att de går liksom inte att definiera. Men där är det kanske perspektivet på flera olika nivåer, både lokalt, regionalt och nationellt. Den här bilden är kanske lite svårare för er att se, men jag tyckte ändå att det var lite viktigt att visa vilka typ av ämnen de här bevakar. Därför att jag vill studera nämligen om de fyller någon typ av demokratisk funktion. Och det kan man dels titta på då, var finns de, men också vad bevakar de för någonting. Om man bara skriver om taxenturer så kanske man inte har faktiskt någon demokratisk roll. Och lite förvånande här faktiskt är att de här staplarna längst till vänster är faktiskt politiska artiklar. Och det är ju en sak som är väldigt viktig om man ska nu som en hyperlokalt medieföretag fylla någon typ av viktig demokratisk funktion. Att man faktiskt bevakar de myndigheter och de instanser som finns på den ort där man då verkar. Vi kan också se att brott, kanske Sara är lite intresserad av, kommer som tvåa. Men skulle man slå ihop brott till exempel och blåljus, som är alltså en olyckskategori, så skulle det bli det mest bevakade området. En stor skillnad kan man kanske peka ut här, och det är att längst bort till höger så ser ni de områden som alltså bevakas allra minst. Där hamnar till exempel migration, som är en jättestor mediefråga för traditionella medier. Vad det riktigt beror på har jag liksom inte full kläm på än, men det kan vara så att det är en för stor nationell fråga för att hamna liksom på ett litet hyperlokalt plan. Det kan också vara att det är en för känslig fråga för att bevakas av de här hyperlokala medierna. Förutom då vad de bevakar för någonting, så är det också av intresse ur en demokratisk synpunkt att titta på vilka det som kommer till tals. Är det bara till exempel företagare som får göra sin röst hörd, eller finns det även andra som förekommer i den här mediebevakningen? Och då har jag brytit ut och tittat på två olika typer av veckor. En vecka som är liksom en vanlig nyhetsvecka, och så exakt ett halvår efteråt så råkar det infinna sig ett val i Sverige.
Och för att då se, skiljer det sig? Är det olika typer av källor som kommer till tals under de här olika typerna av veckorna? Och det är det faktiskt. Det stora orangea fältet är i och för sig då en politiker eller ett politiskt parti. Det här gäller alltså politiska artiklar. Där är det ganska likt. Men ni kan se att på valveckan, på det lilla diagrammet här till höger, så är det alltså fler källor som kommer till tals. Det är vanliga invånare, det är organisationer, det kan vara politiker och det kan vara företag och så vidare. Och med det sagt så skulle jag nog kanske runda av lite grann, för jag hade bara några minuter till förfogande. Men den här innehållsanalysen är nu alltså klar, så jag kan nog bara avsluta med att säga att jag är nu liksom i en skrivfas och kommer att förhoppningsvis se fram emot en publicering av just den här studien senare i höst. Men det här är ju jätteintressant, det som du och ni i den grupp håller på med. Jag tänkte också bara som avslutande fråga till dig, så kan vi ställa frågan till alla. Vad tänker du att den här forskningen skulle kunna generera i för någonting för samhället? Det är ju en jättestor förändring i mediebranschen som vi har kunnat se, inte bara i Sverige utan i den internationella världen också. Där medieföretagen blir färre och större och de konsolideras. Så i Sverige har till exempel hälften av alla lokalredaktioner försvunnit sedan millennieskiftet. Nu är det faktiskt 35 kommuner i Sverige som inte har någon mediebevakning överhuvudtaget. Och 75 kommuner bevakas utifrån en annan plats. Mm. Och när man får en sån här medieutveckling, då är det ju väldigt viktigt att titta på vad händer i övrigt? Finns det någon annan typ av bevakning? Vilka demokratiska röster får liksom göra sig hörda? Och där tycker jag att de här hyperlokala medierna fyller en väldigt viktig funktion. Finns det många sådana här i våran region eller så? Nej, det gör det faktiskt inte. De som jag har hittat, det var 75 stycken och de ligger alltså över hela Sverige. Väldigt få ligger i glesbygdskommuner kanske man ska säga. Mm. Det närmaste är faktiskt Kramfors härifrån sett. Många av dem befinner sig i kommuner eller i områden där det redan finns andra medier. Men de upplever att de bevakar liksom andra frågor och liksom sitt närmaste närområde som ingen annan tittar på. Bra. Jag tänker att du kan få slå dig ner och så passar vi på och under tiden du ger headsetet till Börje här som är näst på tur. Så tänkte jag att man kan passa på att fråga då. Eftersom vi pratar om, det var ett bra svar på varför den här forskningen är viktig. Men man kanske kan plocka in Sara utifrån det du håller på med. Vad skulle du säga är viktigt? Men varför är det viktigt med forskning? Ett kort svar. Bra fråga. Jo, men det är väl för att vi hela tiden ska försöka hitta nya svar. Även på gamla frågor skulle man kunna säga. Alltså att hela tiden, så varje gång vi gör en studie så får vi ju svar på vissa frågor. Men sen får vi ju liksom nya frågor som vi vill få svar på, om man säger. Mm. Så hela tiden får fortsätta utforska och fördjupa sig inom vissa problem. Mm. Tänker du, ja, absolut. Niklas, du sitter bredvid. Har du någonting du vill fylla i där? Ja, min forskning handlar mycket om att utveckla teknik för att kunna få miljövänliga lösningar och grön energi framförallt, förnyelsebar energi. Det är ju superviktigt för att vi ska kunna komma bort från det här fossilberoendet som vi har idag. Mm. För att kunna göra det på ett billigt sätt också. Mm. Så miljömässiga anledningar. Ja, precis. Det behövs ganska mycket jobb för att hitta de här miljömässigt hållbara lösningarna och också få dem att bli billiga, eller åtminstone lika billigt som det är med fossil energi idag. Sara Nylén, jag tänker på varför är forskning viktigt? Vi hörde ju er inledningsvis prata om det. Skulle du kunna liksom spetsa till det? Nej, men jag tror att det är jätteviktigt. Man kan ju tycka kanske att det känns lite konstigt att det ska behövas ett helt forskningsprojekt över 3 år för att komma fram till att byggstandarden för äldre behöver utvecklas, eller det helt enkelt behöver utvecklas en byggstandard för äldre. Men det här är ju liksom superviktiga frågor, och när vi jobbar tillsammans med de som berörs varje dag i sitt liv i de här projekten, så får vi också möjlighet att nå fler. Tillsammans, när vi arbetar tillsammans med våra deltagare, så får ju forskningen också större genomslagskraft. Vi når beslutsfattare, vi når de som designar husen, vi når politikerna, men även de som lever sitt varje dagliv i huset. Så att jag tycker att det är jätteviktigt.